Det är finalhelgstider. Det är alltså den absoluta slutfasen av ett världsmästerskap. Och sånt förpliktigar ju. Vi har ju åtminstone sedan 2010 stängt ihop världsmästerskapen med att formera våra respektive drömlag. Men det ska ju sägas att vi gör det ju inte elementärt enkelt för oss. För som det brukar heta, i fotboll finns det ju även motståndare, va? Ifall man bara är själv på planen, ja, då kan man dribbla hur mycket man vill och ställa upp en elva med en mittback och 10 forwards och tycka att man är en saltlax därigenom. Men för oss funkar det inte så, utan vi förhåller oss till realiteterna. Och detta innebär att när vi ska ta ut våra drömlag, ja, då får vi göra det med och mot varandra. Vi får göra det omlott i turordning. Och vi får naturligtvis acceptera att när den ena kaptenen har tagit ut en spelare, ja, då är ju denna inte tillgänglig för andra laget. Så skolgårdsregler är det som gäller. Etta välja, tvåa välja, bygg ihop ett lag så gott det går utifrån de alternativ du har. Och när du har tryckt bort den här personen som ringer i din telefon, så ska vi väl egentligen bara... Ja, Gianni, man postar det så. Okej, ciao. Gianni får fan inte mer. Vi ska väl bara egentligen ta reda på vem som är etta välja. Och ettan får ju då välja en spelare. Tvåan får kompensera med att välja två spelare. Och sen går det varannan gång. Eller är det något du eller Janni ska tillföra till diskussionen? Nej, men det är väl bara för att sätta det i liksom kontexten att det här är den tuffaste utmaningen man får på skolgårdsfotboll, i alla fall som jag får sen årskurs 2 när Erik Landrén brottar ner med första rasten. Det här är tufft. Det här gäller saker. Det här är ära och heder på spel. Är det fortfarande så på skolgårdar att man liksom samlar hela klassen, så kör man etta välja, tvåa välja, och så är det alltid liksom mot slutet det blir sjuk, va, men nu får resten liksom. Klabbet. Man vill inte vara klabbet. Den penalistiska hierarkin. Jag tror att det fortfarande är sådär. Jag hoppas att det inte är så, jag hoppas att det bara är här det finns. Men här finns det i alla fall. Här finns det, och det ska avgöras vem som börjar helt enkelt. Ja, det gör vi stensax på oss bästa vän, så enkelt är det väl. Ribbiga. Och det är 1, 2, 3. Det är alltid 1, 2, 3. 1, 2, 3. Man nummer 1 väljer, och det är det här VM:et, och även om det bär mig emot ett grann, så sorterar jag in min lagkapten Lionel Messi. Ja, det är ju inte ett särskilt oväntat eller ett särskilt svårbegripligt val. Men det innebär då alltså att jag får välja två spelare nu. Och det öppnar ju upp en del möjligheter. Jag skulle väl säga att det är ganska oundvikligt att titta mot finalmotståndarna, mot finalfavoriten, och där hitta de två individuellt mest glänsande spelarna. Leo Messi, absolut. Men jag skulle nog hävda att Antoine Griezmann har varit bättre i detta VM. Leo Messi, absolut. Jag skulle nog ändå säga att det kanske är större sannolikhet att Kylian Mbappé avgör finalen. Så Griezmann och Mbappé går jag in med. Det är ju exakt det draget jag hade gjort också. Den klassiska ja, du har ju öppningen. Jag har ju sett att du har suttit och förberett någon form av strategi. Ja, så här, scenario 1, scenario. Ja, det känns som att du har fått stryk några VM i rad. Så du kände att du behövde gradera upp. Ja, det är inte det det handlar om. Nej, men ett gott val. Men också liksom det förväntade valet. Så är det ju. Jag öppnar bonde. Du tar nästa bonde. Enkelt och säkert. Och sen är det ju, om man ska väga in aspekterna, och det ska man väl göra, att det handlar inte kanske om vilken kapacitet spelarna har, utan det är också utifrån vad de har presterat under VM och visat här. Det är det främst där. Det är det främst där. Det är det det ska vara. Så att jag kanske hade velat ha in Neymar, som man har sett på kvalitet och kapacitet. Men han får vila lite. Jag sätter istället in, jag behöver en playmaker bakom Messi. Så jag har två. Och då blir det Luka Modric. Ja, och det var väl inte heller ett alldeles oväntat val. Jag hade nog gjort exakt detsamma. Och det är ju trist att det är så jävla likriktat. Men då får jag väl vara lite mindre förutsägbar. Och det är ju för sig inte så att jag kommer med några helt hissnande laguttagningar så här i början. Det är klart att jag också behöver stadga på mittfältet. Och även om Griezmann har varit grym utan boll i detta VM, så finns det ju en kille som har varit ännu bättre. Vid sidan av Modric, på ett lite annat sätt.
ja, men turneringens överlägsna innermittfältare. Och det är ju Sofyan Amrabat. Det är sett i turneringen, inte sett i karriär och liksom potential, men sett i turneringen, en av de absolut bästa spelarna. Vad har vi tagit ut nu? 4 stycken, han blir femte valet. Ja, det ska han vara. Jag tar in Amrabat. Försvarsministern. Ja, och då handlar det om att då går man på stadgan lite grann. Den är ju väl så viktig såklart för att ha ett fungerande lag. Så att det är väl där jag kommer leta också. Hitta hur stagar jag upp mitt innermittfält? Hur släpper jag Modric fri med någon som bryter, som styr, som är strategisk? Och då får man väl gå lite utan fallfartsvägen och titta på dem. Du går upp i succélagen. Det är lätt att förstå, det är lätt att hamna där om man är en populist och vill liksom undra sig. Säger killen med Modric och Messi. Ja. Jag kliver in på den som jag tycker en av två stycken som har haft en roll centralt på mittfältet. Man känner att man kan lägga laget i deras händer och lita på det. Jag tar in Casemiro. Mm-hmm, mm-hmm. Och det sätter du punkt med. Det sätter jag punkt med. Ja, nej, men det är klart att jag förstår. Han kan ju till och med slunga in en halvvolley vid behov. Men jag tycker inte att hans avtryck på turneringen har varit jämförbart med Amrabats. Så där känner jag ju att jag har ett övertag. Men nu är frågan lite hur man ska tänka. Man ska kanske liksom fundera på de positioner där man inte nödvändigtvis har fullgoda alternativ och ersättare. Och jag skulle väl ändå säga att det finns ofta ganska likvärdiga, men jag tar den killen så finns istället den killen. Ta den snubben så finns istället den. Men jag känner väl ändå att på högerbacken är det rätt stor skillnad på mitt val och det som du får ta istället. Och Ashraf Hakimi har ju inte haft en turnering där han liksom har bombat på som allra mest offensivt. Där finns det i någon mån ett litet sparkapital. Men trots att han har varit wingback så har han ju verkligen liksom skött det defensiva på ett exemplariskt sätt. Jag kommer 24 back, det är jag ganska säker på. Det beror lite på vad man får och vad man inte får. Men jag känner 4 back och jag känner att det inte finns några problem att spela VM Hakimi som högerback i en 4. Och därför tycker jag att han blir ganska klar som val där. För att jag inte riktigt ser vad som skulle vara jämförbart istället. Nej, och det är väl alltså, kanterna är viktiga också. Det har vi sett i den här turneringen inte minst då, att det handlar om att ha duktiga en mot en spelare som sen då kan leverera in, för att alla stänger sina centrala mittfält. Det ska bombas in bollar i boxen. Och då står jag här med varet, där slits jag lite grann. Det första gången som jag är lite osäker. Ska jag hitta den bästa nummer 9 som dunkar in bollarna? Ska jag låta Messi vara en falsk 9 och strunta hela den aspekten och lita på att jag kan spela ut dig? Och i så fall gå på ytterligare mittfältare eller kantspelare. Där måste jag... Det kan vara ett matchavgörande val, jag fattar det här nu. Jag inser det. Mm. Och jag tror att jag går på stadgan och tyngden istället. Mm. Ännu mer för att finna mittfältet säkert mot dig. Och jag måste också finna franskt. Tchouameni går in som central mittfältare bredvid Casemiro. Och Modric. Ja, det är också ett begripligt val. Det går inte att komma runt. Och det innebär att du har tagit dina mittfältare. Då behöver inte jag fundera så jävla mycket mer på det. Ska vi tänka. 9 har jag ju olika alternativ. Det är där också. Ska jag spela Mbappé som 9, vilket jag absolut kan göra. Och öppna upp det på så sätt. Eller ska jag ha något annat? Nej, men jag går faktiskt i andra änden av planen. Och liksom får grejerna på plats där. Och jag tycker ju faktiskt att trots semifinalen, trots den sekvens som kommer bli kanske VMs mest emblematiska beroende på vad som hände i finalen, alltså när Messi snurrar runt med Josko Gvardiol, så tycker jag att Gvardiol har varit turneringens bästa mittback, 20 år gammal. Det ska vi ju inte låta passera obemärkt förbi. Vi ska inte bli så svajiga att vi låter en enda sekvens avgöra hela laguttagningen. Så jag placerar en Gvardiol som min första mittback. Det är vad jag gör. Som får chansen till revansch mot Messi alltså. Ja. Och där känner jag mig ganska trygg. Men jag vet vad Lionel Messi kan göra med Gvardiol. Och jag delar inte heller bilden av att han har varit VMs bästa mittback. För den mittbacken kommer jag att ta ut nu. Han är inte 20 år gammal. Han är mycket äldre. Är han fransk? Han är fransk. Det är Rafael Varane som går in där. Det är ett begripligt val. Det hade varit min andra mittback. Men... Ja, jag ser ändå att jag hade bygger
faktiskt runt Guardiol, hans vänsterdoja och allt det där. Måste man börja fundera på vad man har och vad man inte har och vart det finns val kvar att göra. Som är svårt tycker jag är vänsterback, för där tycker jag inte det finns några strålande kandidater. Du går väl säkert på franskt åt Hernandez, men jag tycker inte han har varit så jävla bra som man kanske får credit för. Och vad är det mer jag behöver? Och vad är det mer du kan välja? Det där med fusklapparna ser inte så dumt ut. Nej, men alltså det är viktigt att ha ett rörligt intellekt. Vilket det då är när man inte riktigt kommer ihåg vad som har skett och inte skett. Ett rörligt intellekt. Målvakt, det är ju för sig lite sådär att det finns ju två, egentligen tre fullgoda val. Så man vinner egentligen inte så mycket på att sätta dit målvakten snabbt och tidigt. Ja, men jag gör nog så att jag tar en andra mittback, för därefter tycker jag faktiskt det är ett litet hack i prestation. Jag tycker att turneringens tredje mittback måste vara Roman Saiz. Och det är ju även här inte utifrån hur briljant han är eller inte är i Besiktas. Det är sett till den här turneringen. Sett till det faktum att Marocko inte släppte in ett mål från en motståndare så länge Saiz var hel. Sen gick Saiz sönder och då var det inte lika kul längre. Men med honom och Amrabat så är jag ju rätt trygg i att vi kommer hålla ihop det hela. Guardiol där som liksom yngre och på ett sätt ännu mer fysisk spelare. Ja, men jag kör Saiz som andra mittback. Den köper jag ju. Sen tycker jag att det är lite som du resonerar kring målvakterna, tycker jag går att appellera till även till mittbacken. Att det finns ett par där som jag tycker är ganska nära i kvalitet till dina två. Så jag tycker inte att hacket efter Saiz är så långt. Även om man köper att han är kanske VMs tredje bästa mittback. Jag ska hitta bredden. Eller i alla fall fylla ut min mittfält ytterligare. Och där står jag och tvekar lite. Räcker det med tryggheten som jag har? Eller behöver jag ha fart? Behöver jag ha ännu mer dribblingar? Jag kommer landa i Marocko i alla fall. Så mycket vet jag. Och satsa in en riktigt stark. En av de bästa en mot en mittfältan i turneringen. Det är Ziyech som går in mitt. Ja, alltså det är klart han har varit bra. Jag tycker ju att han hade kunnat vara bättre. Jag hade nästan trott att vi skulle få ännu mer från honom. Sett hur långt Marocko har gått och sett hur bra de har varit. Men det är klart det är en skicklig spelare. Men då gör jag fan det som du inte riktigt gör då. Jag tycker att Ziyech, han kommer kanske med på status lika mycket som faktiskt prestation. Ja, men jag kostar på mig det valet som du tog bort. Och så flyttar jag upp Mbappé och spelar 9 och så tar jag in Neymar. Och det går absolut att hävda att ja, det inte har varit hans största VM. Nej, han har varit borta några matcher, men han är ändå utslagsgivande i de matcher han spelar. Han är ju även utslagsgivande i den matchen och förlorar. Och de matcher han inte spelar. Och det är klart att få in honom, det gör någonting med hela liksom slagstyrkan, hela karisman i laget. Och när du nu fick Messi, ja men då har jag ändå Mbappé, Neymar och Griezmann för att verkligen skrämma ett motståndarlag. Så det känner jag mig nöjd med. Ja, den kommer dra in massorna såklart som ser att Neymar och tänker, ja men Neymar, vilken bra spelare han är. Inte kanske på hans VM har sett ut. Jag tycker han har varit bättre än Ziyech sett till hela VM:et. Det måste jag fan ändå säga. Han har också varit skadad och inte spelat och så vidare. Så jag delar nog inte hela den. Jag tycker att Ziyech också har varit tvåvägsduktigare kanske. Såklart. Eftersom det är hans jobb lite mer. Då måste jag göra en snabb analys av hur mitt mittfält ser ut. Jag har Casemiro. Jag har Tchouameni. Jag har Modric. Jag har Ziyech. Det är i princip fullt där. Jag har ett anfall med Messi. Har han mer där? Det räcker, tänker du. Ja, alltså, som princip. Som Argentina spelar. Ja. Är det så? Har någon mer? Du med dina fusklappar. Ja, du kan inte använda fusklapparna. Nenhålan. Nej, det kan nog vara så. Men då satsar jag på... Nej, men då går jag på ditt resonemang kring ytterbacken. Att det är tunt på vänsterbacksfronten. Det håller jag med om. Och där tycker jag håller med om att Hernandez kanske har fått lite för mycket cred. För att han inte varit så genomgående bra. Men med det sagt, jag ser honom som etta. Jag ser kanske Acuña som tvåa. Och jag tycker att... Nej, fan. Jag tänker om på stående fot. Näst bäst i Argentina. Julian Alvarez ska in. Vi har fart där uppe också. Ja, du ska ha en springnia. En springnia blir det. Ja, det är antingen det eller en stationär nia. Och jag valde också en springnia när jag flyttade upp Mbappé. Så där lämnade jag lite fältet fritt.
Men visst, han kan ju springa åt Messi. Mm. Och en sån offensiv kan ju funka. Det har vi kunnat konstatera. Det. Jag resonerade helt fel och sen så tänkte jag om. Ja, nej, det, du är känd för att i alla fall göra det ena. Inte nödvändigtvis det följande. Men jag måste ju ha lite större stadga på mitten. Jag känner ju inte att jag behöver sitta bara med två. Som du i någon mån gör. Du har ju ett faktiskt ganska defensivt balanserat mittfält. Ganska defensivt balanserat lag faktiskt. So far. Ja, och det gör ju att jag får fundera på hur jag ska störa dig. Jag har Amrabat som sitter. Jag har Griezmann som kommer få spela i någon typ av mittfältsroll. Och sen vill jag ha... Ja, men jag vill ha en dynamisk mittfältstrea. Varför då? Eftersom att jag är dynamisk. Och det är ju att jag faktiskt tar in Jude Bellingham. Ung, framåt, anda, hunger, ärgirighet, kan göra allt. Jag upplevde att han glittrade mot Frankrike. Ja, så var han med? Jag upplevde att han var helt okej mot Frankrike. Jag upplevde att Tchouameni kanske fick för mycket cred mot England, som du då har gått på för att du är frankofon. Jag tyckte att Tchouameni spelade 1+1 med sig själv. Bellingham kanske spelar 0-0 då. Mm. Men sett över hela turneringen så tycker jag han har visat tillräckligt för att just ge med mittfältet just en dynamik, the dynamism som vi säger, som jag är ute efter. Du hånar mitt frankofona jag och sen så går det på dynamism. Det är där vi landar. Ja, men vad fan vill man vara Erik Hamrén så får man vara det fullt ut. Ja, det hedrar dig något. Nu kände man ju att man är jävligt osäker på hur många platser man egentligen har kvar. Ja, noll aning. Ja, man har säkert glömt att spela man har tagit ut också. Det kan vara 12 mot 12 det här. Mm. Nej, men då landar vi nog ner i... Jag slut för resonemanget från senast upplevde att det finns ett glapp på vänsterbacksidan. Där jag upplevde att MNDC är ändå klar etta. Och har också förmågan att lösa... Mer eller mindre en hel kant. Så jag känner mig trygg med att sätta honom vänsterbacken. Ja, apropå England-Frankrike. Hur fan han beter sig i den matchen. Och ändå kommer undan med det. Ja, det må vara. Vad fan har man kvar nu egentligen? Man har ju kvar målvakt. Och där finns det ju... Alltså jag tycker kanske egentligen Chesney var den bästa målvakten så länge han var kvar. Men ändå att liksom bevisbördan blir lite för tunn. Det är klart att... Det blir liksom Lex Neymar. Ja, men var han så bra så länge han var här att han ändå ska vara med? Kanske ska man ta kroatiskt igen bara för att han var så fenomenal mot Brasilien och för att han räddade straffar. Ja, men jag tar ändå Bono för återigen Marockos sätt att försvara sin nolla. Bono i kvarten mot Portugal, i åttondelen mot Spanien. Ja, jag tycker fan att han var outstanding så jag tar honom i mål. Jag köper det. Och sen så som du var inne på, så är det jämnt på målvaktsfronten. Jag har delar stängd i analysen helt och fullt. Liksom. Och du tänker uttala honom polsk, då var så där halvrätt på det. Ja, jag är polofon. Eller? Så vad hette han? Stängd i. Eller? Stängd i. Vet jag att det är någon jävla polack typ har sagt. Men jag har inga illusioner om att det ska bli rätt. Nej, men jag ska väl gå och jobba i min andra mittback då. Och där, alltså... Där är det också, finns det ett par stycken populära val som upprört superba turneringar egentligen. Guardiol hyllar man jättemycket. Jag tycker att Lovren har varit i princip lika bra på sitt sätt då. Ja, han hade ju också en plump match mot Argentina. Precis. Men fram till det, absolut. Turneringens bästa ryss, som vi brukar säga. Exakt så. Det finns många skäl att inte tycka om honom också. Och att tycka om honom, såklart. Ja, men viktig också för Kroatiens sätt att spela anfallsfotboll. Som man kanske inte fullt fick rädd för. Men det är namnen skymmer, han är den inverterade Neymar som jag upplever då. Låg status, jättebra VM. Neymar, superstatus, ett bra VM. Men jag går på något ännu mer uppseendeväckande då. På mittbacksfronten. Uppseendeväckande är kul. Ja. Den som jag tycker var genomgående bäst i ett lag som blev en stor besvikelse till slut. Men som ju strålade när de väl strålade. Kommer du med Maguire eller? Jag kommer Pepe. Jaha, det kommer du. Mm. Så oerhört trygg med Pepe. 39 bast, suverän offensivt, jättebra defensivt och gör ett mål eller två också. Portugal är ett av, tror jag, tre lag som jag faktiskt inte såg med egna ögon i den här turneringen. Så du vet inte vad som kommer alltså? Inte, jag såg ju för jag är så lite att jag funderar, men Bruno Fernandes, var han så bra att han kanske ska in i ett lag? Ja. Och då är det i så fall, vad händer med balansen? Jag tror faktiskt att
om jag kommer ihåg rätt, min ambition är att spela typ 4-3-3. Mm. Och jag har bestämt mig för att köra Mbappé på topp. Mm. Neymar ute till vänster. Sen har han nog fan en vakans i tremannakedjan. Och då är frågan, ska jag liksom lyfta upp Griezmann och spela höger där? Och tycka mig ha råd att lägga in Fernandes också? Eller ska man tycka att det blir för offensivt? Ska man liksom ta in någon Kovacic-figur kanske på mitten? Så Griezmann har ju varit så jävla bra utan boll, så bra i liksom pressspel och så, att har man honom får man mycket balans gratis. Men jag köper att det kanske blir väl offensivt att lassa in Fernandes också. Så när jag gör så att Griezmann får vara typ högerforward i en 4-3-3, då har jag en vakans på mitten. Nej, visst, Kovacic har inte varit i Modric, det köper jag. Där är ju du ett tack upp, men mittfältstrean totalt med Amrabat, Kovacic, Bellingham, den har vad jag behöver för att kunna använda Griezmann, Neymar och Mbappé. Så jag tar Kovacic för balansens skull. Nej, och det är problemet med Pep-uttagningen är att den som har passat perfekt in och som i stunder av VM var alldeles, alldeles strålande. För det är väl lite vänsteranfallet, jag inte har någonting än. Det hade varit Joao Felix. Men han, det fanns matcher när han inte alls var helt närvarande också. Och jag kan ta två portugiser i en VM-11. In med Kudos och kör nu. Ja, utifrån en rasande bra match. Fan, måste ha en joker, en X-faktor. Ja, måste ha en joker. Men jag kanske går på... Jag har väl ingen kroat heller än så länge. Ja, Modric har i och för sig. Han räknar inte. Ja, han är Spurs bara. I största allmänhet, han är engelsman. Ett hart. Så jag kan landa i kanske högerbacksgrejen. Också lite utifrån högsta nivå. Jag tycker att... Ja, det är sista du har kvar, eller? Nej, jag har ingen vänsterback. Nej, just det. Jag har ingen målvakt. Jag har ingen vänsterback, sen är jag klar. För att jag fick ta två första. Ja, är det så, eller? Jag tror fan det. Du har tre kvar att ta ut och du har en. Nej, det kan inte stämma. Jag har ingen målvakt. Du tog inte... Nej, tog du ingen? Nej, jag har ingen målvakt. Okej. Okay. Jag har väl ingen... ingen... Ja, det är jävligt spännande det här. Jag är rätt säker på att jag har 10 spelare. Jag har nog allt utom en vänsterback. Intressant. Ja, jag har fan tagit ut 10 andra. Du har bara glömt bort den av dina uttagningar, ja, tror jag. Ja, kan det ställer ju onekligen till det för förbundskapet. Ja, det blir spännande. Det blir spännande. Ja, men då tar jag målvakt. Det har jag i alla fall ingen. Ja, det kan vara bra att ha. Ja. Och landar då i... Ja, var landar då någonstans? Då är det Livakovic. Tryggheten i Loris. Ja, vad ska man gå på? Jag har ju ändå ett oerhört tryggt mittbackspar. Så det känns som att jag kan unna mig lite fladdrigare högsta kapacitetsmålvakt. Och ta Livakovic som målvakt. Ja, nej, men sett i turneringen så är det ju svårt att ifrågasätta. Som sagt, efter Bono tycker jag väl att han är andra keeper. Ja, då har jag bara en vänsterback kvar. Och det blir där också, ja, en turnering. Mm. Inte status, inte liksom kapacitet eller prestation utanför VM-turneringen. Enbart här och nu. Alltså, det är ju Juranovic. Mm. Det är fan in med kroatisk där för... Ja, så länge han spelar stod inför några av de svårare uppgifterna. Han fick fan spela en mot en mot tuffa motståndare. Var ganska liksom felfri det. Så ja, det får bli det. Det hade det nog blivit även om du inte hade tagit Hernandez faktiskt. För att sätta i turneringen. Ja, jag tycker han har varit fan bäst. Mm. Ja, blek när de åkte ut då. Ja, men det var ju... Det gäller ju många kroater liksom. Och jag ska inte säga att man har rätt att vara lite blek ifall man har baxat en underhund till semifinal. Men... Ja, Saiz var ju skadad, han kunde fan inte spela. Vad gjorde Ziyech egentligen? Inte så där jävla mycket. Det går att applicera det på en del av skrällspelarna. Var Modric så jävla bra i semen egentligen? Nej, ja. Nej, och då landade jag att jag ska fundera på hur många spelare jag tar ut. Ja, det är en bra idé. Jag vill tänka att jag saknar en vänsterytter och en högerback. Men, det är för att spela 3-4-3. Så måste det vara. Det är en vänsterytter jag inte har. Men du ska spela 3 mittbackar? Ja, det blir det. Jaha, okej. Okay. Och vilka har vi då? Ja, Hernandez som en mittback. Ja, det är väl så det får bli då. Ja, så är det fan. Så får det bli. Jag kan undra med det. Just det. Eller så balanserar jag upp det till 4-4-2. Så det kändes som... Ja, men det är det jag får göra då. Du kom hyfsat rätt. Det är det liksom, du fick några uttagningar som jag kände att där hade jag velat vara. Men nu går du ju bort det alldeles. Alltså. Förbundskapten är skjuter straffen över, han är ju bort sig helt enkelt. Nej, men jag kan bara peta in en högerback så jag är hemma ju. Och på högerback hade du Juranovic. Nej, det hade jag som vänsterback. Ja, vänsterback, förlåt. Hakimi. Ja, som ju är den bästa.
Ja, vi har då. Vi kan inte ta Chirkonde som inte är högerback, även om han har varit bra tycker jag. Okej, okay. Men visst, han ja, ingår bra. Ju i finalfavoriterna så visst. Nej, det kanske är Molina då. Sitter du med dina fusklappar och det är där du hamnar till slut? Ja, det är de alternativen man har. Man har Molina, man har... Ja, Kyle Walker räcker ju inte till i den här sammanhangen. Då är det Molina. Och då landar du alltså i ett ofrivilligt 4-4-2. Ja, det där du spelar någon konstig diamant på mitten då liksom. Nej, det funkar väl lite hur man gör. Ja, det yttrar har du ju inga. Varför ska jag behöva yttra? Ja. Jag har Messi. Ja, och han spelar ju någon anfallstvåa med Alvarez. Han är fri, han droppar ju ner höger. Ja, du vet ju inte riktigt hur du ställer upp, det är tydligt. Jag har i alla fall en jävligt klar bild av det. Jag känner mig oerhört trygg. Ja, nej, jag har fått i stort sett... Jag börjar liksom med att sätta formationen. Mm. Sen sätter jag rollspelarna som behövs. Jävligt nöjd med det. Det är klart, när man inte får välja fritt... Några spelare saknar man ju. Men en tydlighet i mitt lag som helt saknas på din sida. Och det blir utslagsgivande. Det blir en coachseger till den här sidan. Ja, men alltså jag upplever att du går på de populistiska valen. Du var inne på Hamlén liknande. Jag tycker att den passar ganska bra. Neymar, stort namn. Kul kille, häftig frisyr. Klart han ska med. Han kommer ju gå sönder. Vi har redogjort för varför Neymar spelar. Du var själv inne och trevade där som ett andra tredje val liksom. Ja, men jag klart att man kan kosta på sig en sån uttagning i en elva. Ja, och sen så vilar jag tryggt i att Neymar kommer, eller att Messi kommer göra det som Messi brukar med Guardiola. Och då har du ingenting att sätta emot. Så jag känner mig trygg. Det kanske inte blir några 3-0-sidor, men 2-0, 2-1 kanske. Du tror att jag går mållös? Nej, så det här är ju... Ja, det är faktiskt en ganska stabil 3-1-seger. Ha 2-0. Du är förvirrad. Ditt lag är förvirrat. De vet inte vad de ska göra där ute. Gå bort sig. Jag ställer om. Sen börjar du jaga. Forcera ganska desperat. Få in en boll. Då kan man tro att det blir lite skakigt. Men det är det inte blir. Lugna ner det. Spela av det. Mbappé drar iväg sista och stänger det. Jag lutar mig mot en central fyra. Som ju, alltså du upplever att Pepe, Varane, Tchouameni och Casemiro är spelare som går bort sig. Jag gör ju inte det. Men vad fan, det är inte vi som avgör här. Det får väl någon domare göra. Gianni, är det ni som kollar?